Det var inte gjort något. Fast det alltså det är så. En sak du måste tänka på. Områdena. Vilka områden? Ja, vi kommer till det. Men du vet att de aldrig kommer med oss Jerusalem. Det är det jag tänkte. Vi är östra Jerusalem med tempelområdet. Vet du vad jag tänkte? Vi ska få Syrien, Jordanien. Nej, inte Egypten. Nej, vi har sagt att vi ska äta skit. Okej. Jag försöker övertala dem. Det är bra. Det är inte en klart. Ja, de är fast beslutna, men jag vet inte. Men jag tycker att när du går ner Palestina. Varför ska vi ge dem 1000 kronor? Ja, men 1000 kronor mer. Det ger dem inte om vi ger dem. Till slut så kommer vi inte vi ska Alltså om inte Israel accepterar att ge bort de här områdena som vi säger så. Och att de bara ska erkänna dem liksom. Just det. Israel då? Så att Plus hälften av vattnet. Alltså hälften av vattenlinjerna i Israel och hela södra. Vi ska dela Israel i två delar. De får, i Palestina får syd och vi får nord. Ja, och vattnet ska delas 50-50 till Israel och Palestina. Fortsätt, det är inte. 50-50 och sen så var det Vi vill uppnå fred. Samarbete. Ja, samarbete. Mellan alla länder eller bara mellan er och Israel? Men, vi ska samarbeta med de som vi anser är rätta att samarbeta med. Det får vi se när vi snackar lite. Vi ser vilka idéer folk har. Och vi vill uppnå fred och vi vill ha Golanhöjderna. Ja. Och Libanon, vad vill ni uppnå? Vi vill avväpna Hizbollah och sluta fred här. Ja, vi är en sak med Du sa att det var vårt land! Det var delat land!
Du tar det lugnt. Vad ni tar kolla, lyssna. Fast vi vet att det kan bli svårt för er med om ni ska gå bort från bosättningarna. Så vi har en liten idé. Okay? Ni ska lyssna på varandra. Sluta diskutera. Ni vet att det kommer bli för stor ekonomisk börd för er om ni ska flytta. Vänta, se vad vi har skrivit. Så istället vi har tänkt upp så här. Det kan bli extremt svårt för er om ni bara ska flytta direkt. Så därför så tycker vi att bosättningarna ska tömmas under en längre period. Det kan vi går max på typ 10-15 år. Bara för att det ska bli lite enklare för er. Okay? Och vi hade tänkt be FN om lite stöd här. På grund av att vi hade tänkt att flyktingarna ska flytta in. Hej, jag skulle bara säga att det är 5 minuter kvar, eller? Ni är färdiga, härligt! Man! Det är som det ska vara. Jag kan kalla mig sin assistent. Jag är inte hans assistent. Vattentillgångarna, Döda havet kallas mellan judarna och Palestina. Ja. Det här då. Gå med på det. Du känner inte där ju alla. Ja, men ja. Maram. Swoosh. Ja. Jennifer. Ja, okej. Vattentillgångarna i Golanhöjderna delas mellan Syrien och Israel. Ytan delas också. Läs färdigt. Ja, Nej, nej, men det där med hot och sånt. Jaha, okej. Ja. Vi kan inte attackera. Det där med vad? Ja, dels att ta hand om det. Där. Ytan ska inte delas. Golanhöjderna ska ges till Syrien. Vattnet ska Israel och Syrien dela. Om Syrien startar krig tar Israel Golanhöjderna och all vattentillgång. Ja. Är du med? Ja. Låter så bra. Men ta bort den där då. Så att den inte... Ja, men den är redan över nu. Ja, men ta bort den bara där. Dra tillbaka vattentillgångar och militärt stöd från Israel om det är de här kraven. Vad var det? Dra tillbaka vapentillgångar. Israel om det är. Ja. Hamas bort med terrorstämpeln om du håller vad du lovar. Ja. Vad är med resten här? Hizbollah bort med terrorstämpeln om du håller vad du lovar. Men jag ska lova. Ja, exakt. Skulle de ta Ja, men att attackera. Jag har redan snackat om detta. Ja, de skulle bara attackera. Varför skulle det gå till göra? Ja. Men det Om de lovar att inte göra något. Man kan Ja, inte... Ja, alltså ja. Ja,